Hej, jag heter Anna Falk och jag har dåliga nyheter om Torrevieja. Jag kan tyvärr inte komma till Torrevieja. Jag bor på en servicebostad för personer som har autism. Den tråkiga nyheten är det har blivit så dyrt att bo i Spanien. Livet är ibland orättvist när man har autism, men jag hoppas att jag kommer till Torrevieja en vacker dag. Jag skulle vilja gärna bo i Spanien i 3 veckor och ha 6 lektioner. Men det går inte för att jag är fortfarande ung och jag har inte så mycket erfarenhet. Jag är den yngsta eleven på Medborgarskolan och jag är den enda eleven som reser inte utomlands. Spanska är mina favoritspråk. Anledningen varför jag vill flytta till Spanien, det är jobb, spanska kulturen och ett nytt liv. Jag hoppas att jag kommer till Torrevieja en vacker dag. Ha en fin dag. Hälsningar Anna Falk.